De har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet, de är iväg i den tredje V86-avdelningen invändigt. Ett Undimed som försöker att försvara ledningen, pressad av två Salso Maggiore. De kommer också längre ut i banan. Nummer fyra Jupp är på gång ännu längre ut. Då är det galopp för fem Restless Explosion. Nummer tre Otello Face tar då ledningen. Galopp även för två Salso Maggiore i rygg på ledaren ett Undimed. Upp mot första 500 med tre Otello Face i ledningen. Diskvalificerad nummer fem Restless Explosion, Johnny Takter. 500 meter gick på 07,1 med nummer tre Otello Face i ledningen. Där bakom följer ett Undimed, tredje invändigt för nio Opus Rib. Framåt först i andra spår 11 Melvin Palema. Har bakom sig två utvändigt åtta Victor Rush. Som fjärde på innerspår nummer 12 My Dream Come True. Följs där bakom av fyra Juppi. Där bakom finns på utsidan sex Kapak Bok och allra sist i andra spår nummer 10 Vivo Torkdal. 1000 meter på 10,7. Mycket tufft tempo med nummer 3 Otello Face i ledningen. När vi går in i slutsvängen har 11 Melvin Palema på utsidan. Nummer 11, Melvin Palema ser ut att ha grepp i andra spår just nu på invändiga 3 Otello Face när vi har mindre än 300 meter kvar. Där bakom nummer 8, Victor Rush som kommer fram som tvåa. 11, Melvin Palema tagit över och 200 meter till linjen. Då försöker 8, Victor Rush invändigt. 11, Melvin Palema. 8, Victor Rush kommer närmare och närmare. Det är kort bit kvar till mål och grepp för nummer 11, Melvin Palema. Resultat, Åbys sjunde lopp V86-3 och V3s första avdelning. Här segrade nummer 11 Melvin Palema, Robert Berg. Tvåa blev nummer 8 Victor Rush, Thomas Urberg. Trea blev nummer 9 Opus Rib, Jeppe Jol. Ordningsföljd 11-8-9. Segrande Melvin Palema är uppfödd av stall Hilda Handelsbolag, ägd av team Åby Lyon AB Göteborg. Tränad och körd av Åbys Robert Berg. Och hälsa kretsen kring Melvin Palema. Välkomna till vinnarcirkeln och prisutdelning. Varsågoda. Många glada ägare bakom Team Åby Lyon som äger Melvin Palema. Det blir hemmaseger här i dagens sjunde löpning. Melvin Palema vinner på 1:11,4 och rekordsänker med 1-2-3 sekunder. Och när det är hemmaseger så är det som vanligt ett extra pris till hästägarna från Coop Forum i Kållered. Grattis till det.
Och grattis till den också. Den får Bosse. Vi kan ha en stor vinnarcirkel så vi kan backa in lite. Vi får plats allihopa. Gratulerar. Tack ska du ha. Är du överraskad över det här? Ja, nu har det varit i loppet lite grann. Jag hade inga val. Jag hade väl inte kanske planerat det här på förhand. Men... Inga val? Nej, jag hade varit tveksam när Micke ville backa ner i 50 när det började gå väldigt sakta. Och jag tog jag chansen att gå fram och då fick jag liksom mer att köra med också. Så det kändes liksom väldigt bra åt den här kvar och ja, då får man rida på det. I sista sväng, hur känner man sig då? För det gick ju våldsamt fort hela vägen. Ja, men han är ju lat, men jag hade liksom kontakt med honom och hössarna kvar. Så jag hoppas att han skulle gå på det. Och det kändes liksom som att han hade tagit sig dit på ett bra sätt. Vad fick du, vad har du fått för intryck om Erwin Palema tidigare i träningen? Ja, han är väldigt lat. Han ville vara lite kis, lite hingstig sådär. Men han gör det på en nivå så han klarar av det i alla fall och det är bra. Det blev ett bra samspel med My som sköt. Han får hålla sig liksom lite grann så där som hingst men inte för mycket. Så att de trivs med varandra och det är en viktig del när det är en sån typ av hingst. Framtiden? Ja, det är klart med det här. Var det många som lyssnar här också som spänner öronen? Allt avgörs nu. Nej, jag vet inte. Det är bra att det börjar så här nu så får vi se. Det är klart att han kommer dyka på V75. Den kalibern har ju. Idag var det kort distans. Är det något som passar den här hästen? Nej, det är det inte, utan jag tror han kommer att vinna lopp på alla distanser om det är så bara någon form. Hur är läget med dig annars inför Elitloppshelgen? Ja, det är bra. Jag ska åka på auktionen på fredag kväll och sen har vi intressanta hästar både lördag och söndag, så att det känns ju bra. Snyggt jobbat. Tack. Ska vi ta tag i en av delägare. Vi kan börja med Bosse. Grattis! Tack så mycket. Kimo Bylion får du berätta lite mer om. Vad är det för gäng? Ja, vi är 103 andelsägare som startade 2007 och sen... 9 år sedan? Bland annat, ja, har haft lite... Dåliga hästar, sen hade vi en riktigt bra i Nettan Palema som tjänade 2,7-2,8 miljoner. Så lämnade jag tillbaka henne som fölmär och så leasade vi Melvin. Som vi hade hos Svanstedt då. Men så tyckte teamet och vi att det var lite stå i hos Anders. Ingen kontinuitet, så bestämde vi oss att vi lämnade till en Åby-tränare. Det fanns ju vissa som ville det. Hur var känslan upploppet ner när ni satt och hejade på er häst? Ja, så var det att står han på 4 friska imorgon så är det fantastiskt. Mycket imponerad. Stort grattis. Tack så mycket. Och Team Åby Lion är någonting Åby Hästägareförening har grundat. Är man intresserad av att äga ett häst i andelar eller äga häst överhuvudtaget så kan man kontakta Hästägareföreningen bland annat så får man svar på sina frågor. Fin seger, hemmaseger till Melvin Palema. Alldeles strax är det dags för... Lopp och Solvalla. Vi tar lite spelsiffror härifrån. V86-3 på Åby. Segern till 11, Melvin Palema, Robert Berg före 8, Victor Rush, 9, Opus Rib. Vinnar odds 4,82. Platserna 2,46, 3,41, 8,86. Segertid 11,4. V86-värdet är 934 kronor.